I den här videon visar vi hur man använder arbetsplaneraren i Operation Center på webben och i mobilen. Och hur man kommer igång med planerat arbete via en generation 4-monitor. Arbetsplaneraren är ett verktyg i Operation Center som gör det möjligt att skapa arbetsplaner online och trådlöst skicka dem till GD-Link-uppkopplade maskiner med en generation 4-monitor. Arbetsplaner kan skapas i Operation Center på webben eller under gång med Operation Center Mobile. På båda sätten kan du smidigt skapa arbetsplaner var som helst på alla enheter. Arbetsplaneraren förenklar för föraren i hytten genom att möjliggöra snabb och enkel konfigurering av generation 4-monitorn. Arbetsplaner visas automatiskt på skärmen när maskinen kör in på fältet. Detta hjälper till att minska osäkerhet, korta inställningstiden på fältet och säkerställa att du har dokumentationsdata som du kan lita på. Låt oss först titta närmare på arbetsplaneraren i Operation Center på webben. Du hittar arbetsplaneraren i menyn Planmenyn. Arbetsplaneraren organiseras efter typ av arbete och år. Observera rullgardinsmenyn som låter dig sortera efter år och flikarna som gör att du kan sortera efter jordbearbetning, sådd, tillämpning eller skörd. Som exempel skapar vi en arbetsplan för sådd för 2022. Välj plusknappen för att skapa en arbetsplan. Det första steget är att lägga till ett eller flera fält i planen. Ett råd är att ta filtren till hjälp för att göra val baserade på historiska data. Detta hjälper dig att planera arbetet i enlighet med växtföljden och förbättra ditt agronomiska beslutsfattande. Om du till exempel 2022 vill odla bönor på alla fält där du odlat majs 2021, väljer du majs i filtret för gröda för att se alla fält där det tidigare odlats majs. Du kan använda kryssrutorna för att välja fälten eller välja dem direkt på kartan. Här kommer vi att inkludera två fält i vår arbetsplan. På nästa sida ger du ytterligare information om planen. Informationen varierar beroende på vilket arbete du valt. I det här exemplet är nästa steg att välja en gröda. Här väljer vi sojabönor och därefter sort. För arbetsplaner för sådd och tillämpning är det enkelt att ställa in ett målvärde för alla fält och sedan justera mängderna för specifika fält efter behov. Du kan också inkludera fälttilldelningar. Här kommer vi att välja en tilldelning som vi har skapat med Agrium Prescription Creator. Nästa steg är att lägga till maskin- och redskapsprofiler i arbetsplanen. Detta minskar risken för förarmisstag och behovet av att ställa in utrustningsinformationen på monitorn, vilket kan vara särskilt tidsödande för maskiner som används flitigt under högsäsonger. Du kan lägga till guidningsspår, referenslinjer i arbetsplanen så att föraren inte behöver tänka på att ställa in autotrack. Välj knappen Inkludera alla guidningsspår om du vill att föraren ska kunna välja mellan alla tillgängliga spår för fältet eller fälten. En förhandsgranskning av guidningsspåren hjälper dig att bekräfta att du har valt rätt. Genom att lägga till förarens namn till arbetet kopplas deras namn och licensnummer till alla data som maskinen skickar tillbaka till Operation Center. Till sist kan du lägga till ytterligare detaljer som arbetsordernummer och instruktioner. Klicka på knappen Spara för att slutföra din arbetsplan. Den nyskapade arbetsplanen visas i listan Planerat arbete. Tabellen ger en förhandsgranskning av ytterligare information om arbetet såsom areal, gröda, mängd, arbetsordernummer med mera. Om du vill hitta eller granska en viss arbetsplan kan du använda sökfunktionen eller filterknapparna för att enkelt hitta vad du behöver och förfina dina planer. Härifrån kan du använda ytterligare funktioner i arbetsplaneraren. Markera kryssrutan bredvid en arbetsplan för att göra knapparna för dessa funktioner tillgängliga. Vi vet att alla planer kan ändras. Du kan redigera en eller flera planer åt gången vid behov. För att redigera planerat arbete väljer du de planer du vill redigera och sedan pennknappen. I rullgardinsmenyn väljer du den information du vill redigera. Här kommer vi att ändra utrustning och tilldelad förare.
Med pilknappen kan du skicka arbetsplaner till en generation 4-monitor. Här ges filen automatiskt ett namn som du kan redigera som du vill. Maskiner som kan ta emot data trådlöst listas här. Välj maskinen eller maskinerna som ska ta emot planen och tryck sedan på skicka. För icke-uppkopplade maskiner klickar du på skapa utan att välja utrustning så att arbetsplanerna kan laddas ner från filer och överföras manuellt med MyTransfer-appen eller en USB-enhet. Bekräfta-knappen markerar planen som slutförd. På så sätt kan du ta bort arbete som redan har dokumenterats från arbetsplaneraren. Tryck på knappen radera för att radera en plan helt. Operation Center Mobile synkroniseras med Operation Center på webben så att du vid behov kan skapa och uppdatera arbetsplaner på din mobila enhet. När du har loggat in väljer du knappen Plan. På samma sätt som arbetsplaneraren i Operation Center på webben är planer i Operation Center Mobile sorterade efter typ av arbete och år. Observera rullgardinsmenyn som gör det möjligt att sortera efter grödår och flikarna som gör det möjligt att sortera efter typ av arbete. Skapa en ny arbetsplan genom att trycka på plusknappen. Det är här du anger specifika detaljer för att hjälpa dina förare i hytten, inklusive guidningsspår, tilldelningar, sorter, målmängder och mycket mer. Välj nedåtpilen för att gå igenom detaljerna i planen, redigera eller få köranvisningar till fältet. Rullgardinsmenyn har ytterligare funktioner. Använd knappen Skicka till utrustning för att skicka arbetsplaner trådlöst till en maskin för verkställande på fältet. Du kan också prioritera ordningen på arbetsplanerna på monitorn eller radera en plan vid behov. Låt oss gå igenom hur man startar planerat arbete på en generation 4-monitor. Se först till att importera data på samma sätt som du skulle göra med en inställningsfil, antingen trådlöst eller med hjälp av en USB-enhet. Föraren uppmanas att starta arbetsplanen när utrustningen korsar fältgränsen. Det är lätt att bekräfta uppgifterna och påbörja arbetet. Du har tillgång till ett antal olika hjälpdokument rörande arbetsplaneraren. Gå till hjälpmenyn och välj hjälpdokumentation. Om du behöver hjälp eller har frågor kan du kontakta din lokala John Deere-återförsäljare eller John Deere kundsupport via knappen Kontakta support. I den här videon har du lärt dig hur man proaktivt planerar fältarbetet med hjälp av arbetsplaneraren i Operation Center på webben och Plan i Operation Center Mobile. Tack för att du tittat!